Någonstans i början av året så läste jag Kitchen utav Banana Yoshimoto. Första boken som jag läste ut av henne, den japanska författaren. Det här är den tredje då som jag tar mig an av henne under året. Det här är Goodbye Tsugumi, bok nummer 293 som jag läser i min 2023. Här följer vi Maria som växer upp i en kuststad i Japan tillsammans med den eh, bongstyriga Tsugumi som eh, lider av diverse sjukdomar men också är en eh, synnerligen otrevlig och svårantelig person. Hon blir sedan bjuden tillbaka till Tsugumis familj och vi följer hennes sista sommar där innan hon ska iväg till universitetet. Det är en långsamt berättad historia. Den har absolut den här japanska surrealismen i sig, väldigt mysig berättelse. Jag tycker att karaktärerna blir lite väl tunna ibland för att jag riktigt ska fastna i berättelsen. Den balanserar mellan en tre eller en fyra för mig. Jag kommer landa på en trea, en stark trea. Um, fortfarande en författare som jag tycker väldigt mycket om och jag kommer definitivt läsa fler böcker av henne men den här boken kändes li lite ungdomlig kanske. Uh, fångade mig inte riktigt så mycket som, som tidigare böcker jag läst.